Då, kolla här, bra. Ja, jag kan boosta dig. Fick in en pil, behöver nej. Wow! Wow! Jag är wow. Inte mikrobig. Läkare tillsammans, mitt namn är Sampe och välkomna till en ny Survive Games video med Larken. Och vart har vi dig? Vart har vi dig? Ja, vart har vi dig då? Du är exakt på andra sidan skulle jag tro. Ja. Ska mot ditt håll sen så. Okej, okay, så nu, just nu har vi ett litet FPS drop. Men okej, okay, SK4 en riktigt grym map, riktigt chill och chill på dill. Så glöm absolut inte att likea den här videon om du vill se med SK. För nu så startar den här SK-banan. Vad känner du, Larken? Ja, det är spännande, du vet. Ja, stensvärd i början och... Nice, nice. Okej, okay, kom. Woo! Vänta, jag ska bara ta den här killen. Yes. Du ska springa lite semi nog. Vem är det här? Oh shit. Det går på några randoms. Oh jävla, han är bra grej, säger vi. Sam, shit. Vad är du? Alltså jag har någon lag just nu, så jag har 30 fps. Det är oh. Billiga ej. Jag klarar dig. Vart är du? Åh, oh, vänta, din kille som har lite GG stuff här. Är du vid flygplatsen typ? Nej, det är inte. Jag är i mitten. Är du i mitten? Jag vänder tillbaka då. Nej, men du kan gå själv. Det är det i lungan. Åh, oh, går du för den där kisten där uppe? Jag är... Vad fan? Nej. Vad fan är du? Det är någon som försöker luta kisten och bara... Nej, det är kvar här. Om den killen på svärd nu, du kan... Oh, jävlar, där var någon med trä. Oh, liksom. Där hade inte mycket upp kvar. Okej, han var bra. Jag har full iron, eller jag behöver bara chestplate. Du, kan du möta mig vid spawn? För det är någon med yxa som försöker springa runt och döda mig här. Okej, visst, jag kommer. Men jag vet inte, jag måste bara fixa min... Alltså, det är någon... Åh, jag hade far på. Varför är det? Varför har jag 30 fps? Kan du förklara på mig? Jag kör fraps. Har du raderat några filer? Yes. Okej, då vet jag inte. Det kan vara för att den här var en ganska stor med många saker. Alltså, jag brukar 120 när det räcker. Det som... Okej, vänta, vart igen då? Okej, okay, är du i spawn nu? Ja. Okej, okay, I'm on my way, fuckers, kom. Då, kolla här, ja, jag kan boosta dig. Fick in en pil, behöver nej. Wow! Wow! Jag är wow. Inte mikrobig. Såg jag vad jag flög? Oh my god. Här kommer jag. Oh. Bra, tack. Åh, för fan. Det lät ingenting när vi dödade honom. Jag tror han livar kanske. Okej, okay, vänta, nu måste vi kolla här. Vad är det som gör så att jag laggar? Jaha, vänta, det var den jag ändrade. Ja, render distance, det vill. Music, inte där. Då vill vi dra ner den. Så då vill vi upp den igen. Så då vill vi ner den. Åh, oh, där är ju en jävel, vad fan. Kom. Nej, den, ah, så nu. Nu, 120. Oh, skönt. Okej, okay, så. Vänta. Så, jag dödade den. Han hade ganska schyssta saker. Vad fan? Jag kom inte upp här. Va? Så, nu kom jag upp. ja. Du fick den där. Kan jag få yxan? Yes. Då, så, ja. Tack så mycket. Eller vill du ha svärd istället? Ja. Okej. Okay. Jag tog lite sen upp och smälter. Okej, okay. Följ med mig nu så tar vi några nisiga roots här. Ja, nu vart jag sponsrad med en... vänta, har du en stick? Nope. Okej, okay, för jag har varit sponsrad med en iron tror jag det var. Åh, en enderpearl. Tack så mycket. Och då kan jag ta den där kistan där, du vet, fällan. Är det ja, väl? Det kan du. Ska jag ta den? Jag dock tror jag inte att det är något i den. Det är bara, den bara är där. Men, nej, men... Är det värt? Ska jag prova? Prövar du, för du kommer inte dö i alla fall. Så. Nej, det är lugnt. Ja. Ja, det var väl mat. Vad fan, det dåligaste grejen jag sett. Rå beef och ett äpple och lite kaka tror jag det var. Det kommer en, det kommer två. Okej, bra. Nice. Åh, skönt att ligga på stabil FPS nu. Kom, här kommer någon. Daniel 1345 säger vad han är. Wow. Wow, mannen, han oj, sorry, så. Oh shit. Vad? Han hade en diamant, har du? Yes, jag har full iron, wow. ja, jag har en sån. Jag har nästan full iron. Ja. Ta de här skorna istället. Jag blir sponsrad av pilarna också, tack så mycket. Tack så jättemycket, tack. Ja, man måste tacka dem.
Remember to tacka dem, sorry. Där, hade du en stick? Ja, nu har jag nu. Okej, okay, bra, bra. Men, ja. Eller vänta, hur många dias har du? Du har en. Okej, okay, bra. Eller, jag kan göra ett argensfärde. Okej, okay, men vi kan göra så här, om vi tar en roots kanske vi hittar, eller om vi tar lite mer kista kanske vi hittar en diamant. Ja, eller, ja, du kan ta några roots och gå. Jag. Det här är en kille, jag kan ta en själv. Mm. Okej, okay, du är ditt double team, kom till mig. Ja. Fick jag två... Spring mot hunden om du kan. Okej, okay, jag råkar fejla med mina pots. Eller fixera XP-grej. Där uppe är de här ungarna. Jag vet inte, teama. Är du vid spawn? Nästan. Okej. Okay. Jag såg en jävla pil flyga. Det kan ha varit jag, typ. Ja, du är där borta. Du är vid det här huset. Ja, här. Okej, kommer. Jag ser ditt namn här. Men nu dör han. Han borde dö. Vänta. Åh! Nej! Skjut mig, skjut mig, skjut mig. Han gjorde den där sprintbuggen. Alla gör det nu. Vad är det för något? Man kan äta samtidigt. Va? Hur då? Jag har ingen bleka så jag klarar. Hur ska han dö eller? Ja, eller hur? Jag fick en tårta, vad fan. Så. Fästa till det lite. Okej, bra, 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 bra. Okej, det finns inte så mycket att äta. Kolla här, vi kan nu fästa oss lite. Mm. Ja, nu. Okej, tack, tack, tack så mycket för att vi får här. Det är från Carl Z7. Tack så jättemycket. Det kanske var någon annan också. Ja, Filip. Filip 0, ja, nej, ni ser namnet där uppe. Ja, tack så jättemycket. Några subs. Okej, okay. Jag har massor av skit över nu. Har du diamant? Nej, har du någon stick? Yes, det har jag 4 stycken. Så det blir kyl. Och jag får grejer till. Sponsrar dig med allt. Ja, jag har fått typ allt man kan få. Vänta här, kan jag få en stick? Yes. Det är nice, det är nice. Här, det finns en crafting bench här om du vill. Just det. Vi måste röra 2 till så blir det deathmatch. Definitivt team. Vad säger du? Definitivt team. Tror du? Ja. Nej, så är det någon Steve som ligger i klakorna och leather armor och sådär så här. det är faktiskt jävligt sant, det brukar faktiskt vara så. Det är skitjobbigt och så ligger de där deathmatch och bara GGS noobs och bara. Oh, det är sant. Det brukar faktiskt vara så. Det brukar alltid vara typ, om det är typ som nu, 2. Eller vi säger att vi dödar en till. Eller när en part kommer sitt. Men om man kör solo och så är det deathmatch om typ en minut då, så är det 2 när man ska döda. Det brukar alltid vara en som har skitgrejer och en som har jättebra grejer. det är speciellt på den här, vad heter den? Breeze Island. Oh. Då är det alltid någon som har legat och simmat hela tiden. Typ tappat all hunger och ätit all mat. Sen ingenting. Man kan inte sprinta och gå runt så här. Och bara hoppa så här. Bara... nej, men det är... bara team. och så har inget svärd. Så han kan inte ens tämma. Och hoppa istället och snika. Ja, det är så att det är så att det som finns. Nej, men nu vart det lite hej. Nej. Okej, vi borde trycka på den här knappen. Vad fan är knappen? Här är den, jag minns när Blaze gick in där typ häromdagen. Då satt jag på den där och han typ ville inte blocklitcha ut. Man trodde han skulle bli banad så han dog. Okej, vi måste hitta sista killarna. Ja, jag ska bara dra in i den här stället. I den här typ fängelsehålan eller vad fan det är. Ja, den verkar... För här brukar det ligga en, ja det är någon som har tatt här. Jag tror att definitivt att de är vid tåget eller så är de vid ladan. Ja, ladan och tåget. Ja, det där brukar de befinna sig om de typ... Jag går för tåget då, för jag är ganska nära. Okej, jag kollar vid ladan. Är det behöver tågstationen? Jag tar typ skogsvägen till tåget sen. Ja, då, gör det. Gör det. Om du ska någonstans så går du bara till ändan av tåget längst bak. Så. Ja, men jag går... Jag är typ... Vänta. Där var ingen... Den brukar vara den där borgen typ också, om du vet vad det är. Ja, den borgen där. Ja, exakt mot det hållet. Ja. Okej, vart ska vi se om de... Är det nu? Var ingen här? Ah, jag ser en. Jag springer mot tåget. Han har iron shit. Okej, men jag är vid tåget.
Okej, okay. Jag såg han dock, men undrar vart han gick. Han skrämmer mig, han är Slenderman! Är i skogen? Ja, jag är i skogen, men nu nobbar han sig så jag kan ta han här. Men det var på, vart är han? Vänta, jag tar han. Så, bara så. Okej, vänta, ja bra. Yes. Ja, nu är det bara en kille kvar, liksom. One guy remaining. Okej, fick du inga bots? Säger bots. Där, hej hej. Oh jävla för fan vad du skrämde mig ändå. Hej hej. Oh jävla vad du skrämde. Jag gillar att det kom. Ja, men alltså jag blev rädd för han, för jag tror att han var bak mig hela tiden. Okej, vänta. Okej, vi kollar klåken om det är en liten stiv. Det var ingen här borta. Jag tror inte det var det. Men jag går till mitten och kanske springer dit och bara åh, tjej, större fylla som en sekund. Vad säger egentligen typ 3 minuter? 4 minuter till och med. Jag aktar här för det där. Fy fan vad nära jag var och ramlar här. Tänk precis säga jag bara aktar här så att du ramlar. Jag? Jag tror att det var bakom mig. Ja, där vet, vid där vid ravinen. Ja, det är det. Där var du, ja. Aj. Det är väl på 17 minuter den kistan, yes. Ja. Dun, dun, dun. Alltså, hur kommer man upp där? Den här kranen där. Om du vet. Här. Där uppe. Ja, ja. Det måste nog vara någon trappa. Eller stege. Trappa. Ska försöka ta den. Något som är bra typ på banan där man typ... Alltså det är typ att sitta typ smyga i ett träd. Och vända tills folk kommer till mitten. Mm. För annars om de ser någon som är vid mitten. Då, och vi inte kan se dem, då typ springer de därifrån. Så man ska låta dem komma först typ. Ja. För annars är det kört. Jag vill ta den här kistan, det vore nice. Ja, jag tror att den är lutad dock. Men ja, det var bara ingenting. Jag tror inte man kan se om någon kommer härifrån. Oh jävlar, för fan vad rädd jag blev. När jag hoppade ner. Alltså, jag sitter alltid med mitt ben så igen, skakar som fantastiskt mycket. Men alltså, jag har typ, vad heter det, tics. Det känns som det ibland, jag bara sitter och bara Men alla är typ lite tics. Ja, det är sant. Just det, vi har inte varit i fängelset. Nej, det har vi inte. Men men vart är de? Någonstans måste de ju ändå vara. Eller ja, han typ, ja det är två. Jag checkar nu bara. Ta lite pilar på golvet. Ja, vi får nog börja närma oss mitten nu, de kistorna. Jag går vid tåget. Alltså, varför hänger alla alltid där? Alla som liksom inte vet vad de ska, typ. Jag vet inte. De bara, för kistor. Ja, typ. Här borde det ändå vara någon, för då blir jag ganska lycklig, för då blir det dödmatch. Dödmatch, ja. Dödmatch. Stabil dödmatch. Nej, det var inga. Är du vid tåget här? Yes. Jag är vid kranen. Det är byggingsstället typ. Byggig, sa du det? Byggstället. Byggningsstället kanske jag sa, men... That grammar då. Okej, jag går mot mid. Jag går mid. Jag orkar inte sånt här. Jag pushar topp. Okej. Okej, nu. Ja! Fan vad gött. Har du allt för själv? Nej, men snart. Inte om jag kommer först. Jag är först. Yes, jag vann. Och en dia. GGS. Kan jag få dian så kan jag göra. Kan du göra grejer? Så kan jag göra magiska grejer. Flint en stål, okej, här. Men sista killen, vart är han? Vänta, vi går upp lite här så de typ kan komma ner och vara med oss i gänget. Du, de kan ju också vara trappade. Åh, just det, ja. Nej, vad jobbigt. Vad det står finns ju 15 minuter. Den här trappen, vet jag i alla fall. Under marken är. Sen de sitter de och snikar. Fast, också. Jag tror faktiskt seriöst att... Jag tror att man dör. Ja, det är någon... Nej, det är inte. Ja, den trappen är uppe där, typ. What the fuck? Jag ser ingen där nere. Man kan ju gå upp här, va? Tror jag. Man ska kunna gå upp här. Stackaren. Han stod och snikade bakom ett träd! Wow! Det ser ut som ditt namn också. Så. Nice, nice. GGVP.
Vad heter han? Lengto. Jag såg det där L-et. Jag trodde det var du, men jag bara guldarmor. Jag bara, nah. Ja, det skulle okay. vara lite jobbigt att bara, tem. Ja, jo, jag kände också det. Det var inte riktigt... Det var inte riktigt tillräckligt hej och välkommet. Kände jag. Nej, ingen bra. Nej, okej, okay, det luktar lite deathmatch här, känner jag. Det luktar lite vinst också, vad känner du? Ja. Ja. Jo. Om inte den där han... Noddy! Har du tagit alla Dias förutom... Ja, han är där i mitten. Nej, det är jag. Ja, det var du. Vänta, vad? Stod jag ensam där? Vänta, var inte du med mig när jag fightades? Jo, men jag sprang hit på en gång. Varför gjorde du det? Du sprang hit, vad du behöver på en sekund. Ja, okej. Okay. Tänk om man typ såhär lutat alla chest och så på Dia chestplate upp. Dia, man kan väl få det? Eller, nej, det kan man inte få. Dia chestplate, jag har sett en som fått det. Ofta? Ja, men vilken bana? Åh, oh, här har vi klaken! Kolla, han har styr, han har maskerat sitt mask för han, eller ansikte för han inte skämmas. Men vänta, har de styrskin för dig? Nej. Okej, ta mig, gå och ta mig här. Eller ska vi köra fair? Fast jag går bara och gör ett iron svärd då. Ja, gör ett iron svärd. Man får inte använda för liten stil, det är bara tråkigt. Har du stick? Där finns det stick. Ja, jag har stick. Jag har hittat en stick annars. Så... Där, man får använda 5 pilar. Okej, okay, jag lägger där. 5 pilar. 5 pilar fiskespö får man använda och sen bara... Ja. Inga guldäpple. Ingen flittesnil. Nej. Och inga guldäpplen. Och fiskespö får man använda, eller? Ja. Okej, okay, så tack så jättemycket för att ni kollade på den här videon. Glöm absolut inte att lämna like på den här videon. Prenumerera om ni inte gör på kanalen. Checka också in min nya Facebook-sida. Ni kan även gå in och likea den också. Och typ dela den här videon till era vänner om ni har lust med det också. Så får ni ha så bra helt enkelt. Och good game helt enkelt. Nu kör vi. Go. Akta pilarna där. Kan vi gå på andra sen? Ah, du tog upp de jävla pilarna. Oj. Okej. Okay. Gå hit. Ja, 4 pilar. Skitsamma. Ja. Kör vi. Okej. Ni får se jäkla bra. Så ses vi nästa video. Good game. Hejdå.